love is in the air. Everywhere I look around, love is in the air. Every sight and every sound. And I don't know if I'm being foolish, don't know if I'm being wise, but it's something that I must believe in. And it's there when I look in your eyes. Love is in the air, in the whisper of the tree. Nu har jag vid mig Jan och Jana som precis har avslutat en timmes samtal. Vad är det ni har samtalat om idag? Ja, jag fick äran att ställa frågor och intervju om framtidens ledare, om tankar kring ledarskap, skillnad mellan chefskap och ledarskap och verkligen dyka in i det som gör en bra ledare. Vad pratade du om, Janne? Jag fick prata om mig själv. Eller framförallt så lockade Jana fram tankar kring mig själv och min historia och vad jag upplevt och vilka slutsatser jag drar av det. Sen fick jag till mig att hur man kan aktivera en grupp människor som Jana gjorde här genom att stoppa upp och låta deltagarna själva tänka efter hur det här skulle påverka deras liv. Och det tror jag upplevdes väldigt stort bland de som var här, för då fick de liksom ut en egen vinning av det också. Ja, det var duktigt. Och jag gillade att vi även hade ungdomar med oss på scen för att kunna bygga tanken in i framtiden, bron i framtiden kring ledarskap. Vad kommer att krävas av framtidens ledare? Hur ser vi till att en ledare är hållbar? Så det tyckte jag var jättehärligt att höra deras utmanande frågor också. Nej, jag håller inte med och argumentera med oss. Det var jättebra. Det blir väldigt tydligt i de exemplen som Jan illustrerar att det finns inte ett ledarskap för trafikbranschen, ett ledarskap för skolan, utan samma grundprinciper gäller överallt där människor samspelar. Det är inte branschrelaterat och bara det i sig är ju väldigt gränslöst. Även i det personliga samspelet, överallt där människor möts. Och att vi också har en förståelse att även om du inte har ett visitkort med tydligt med en ledartitel så är du alltid en ledare.